Och då har man blandat remont. Många har mandelmassa i också. Och som inte gör det heller. Så det blir så här, då vill man ju ha bullarna med. Jag ska vila en timme och det har den gjort nu. Eller så här. Bara vanlig rapsolja och låter den vila. Egentligen, jag brukar kalla dem där typ snäckor för jag tycker de ser ut som. Den brukar jag göra på sockerbullar. Så det blir det mer när man delar upp på två. Oops. Ska säga räkmacka och köttbullsmacka. Så det är en smördegsplatta, äggpensling och sen ska jag på blåbär och in i ugnen. Josefiner. Jag värmer kaffe och sen bara i smör. Yngre, men det var det tydligen från början. Sockerlag och sen blåbärsmassa. Det är ändå rätt mycket att man väljer själv typ hur mycket.
kan blanda. Hur alltså mycket det ska blandas. Man vill bara att det ska synas att det är blåbär men ändå vara glasyr liksom. Idag är det inga vanliga massariner. Annars hade jag nog börjat med dem. Faktiskt intressant saffransgrej.
Sen doppar jag dem i socker och vaniljsocker. Och smöret hjälper ju så att det fastnar. Det är lite... Alltså den ser ju större ut också. Men nu de får ligga tills jag liksom är redo. De klarar sig att ligga. Vispa ut den här så den blir slät.
rekommendera varandra eller? Det gör vi inte här på landet.